Anton Rudin håller i och väntar in Tom Hedberg. Och Palve tar själv pucken. Åh, vilken fin passning och räddning av Werner. I Kjellman. Vad blir av detta? Straffslag. Berätker sitt sjätte mål för säsongen. Werner nekar Bengtsson. Berglund. Det är hans favoritposition. Nytt läge och ny chans för Berglund. Nu har han haft två stycken möjligheter. Glider han upp igen. Nytt skottläge. Werner håller den pucken. Den ligger fri. Han är heta på returtagningarna, Örebro. Det är en räddning som hindrar Berglund. Josefsson tar in den här mot mål. Och så är det attack mot kassen av Ludvig Nilsson. Och ser fram. Och spelar för Glenn Gustafsson. Kosila. Han tar tag i pucken, Kosila. Dukar upp för Persson. Bård. Gick fram för mål. Larsson, Pettersson! Larsson, Pettersson! Och Bromé! Och Werner ligger. Bromé försöker hitta passning. Går via Pettersson, Hardegård. Pettersson igen. Det blir retur. Det är Lionen! Bromé försöker återvinna. Persson jobbar undan pucken. Han bolls in mot Öberg och Werner räddar. Ja, det var ett bra spel. Larsson, Friman kommer i mitten. Larsson håller i pucken, spelar där istället för Johannesson. Och Werner har den också. Johannesson håller, håller och så lyfter han ner den där. Werner klarar och returen finns där i närheten för Ölund. Eklind, styrning Olesen, en bit utanför. Ölund på högerkanten, Rudin. Ölund. Styrning Björninen, Malmö fullt manskap. Det är Olesen och han klarar den också. Med huvudet, Adam Werner. Werner styr undan den pucken, här är ett läge för Ölund och Werner klarar den också. Pejar vi till Dahlén. Dahlén på väg fram och som försöker en gång, försöker två gånger. Werner väntar på en signal som han där får höra då från Alexander Österberg. Hallberg, tröja nummer 24, Unge. Här kommer kontringen! Här kommer Powell! Här kommer en jätteräddning, Adam Werner! Brace, han har en vass handledare. Bengtsson, och så Somela. Somela! Och så han räddar han den också! I det här bytet var inte helt lyckosamt. Däremot kommer Norell långt och provar. Men där sitter säkerheten själv på knä. Han heter Adam Werner. Fem senaste matcherna. Men här går man bort sig och då blir det istället sprint av en som skjuter högt på Werner. Hans Pansonger spelar hårdrock. Karlsson hittar in till den där ytan och det är ett väldigt fint spel. Och det är de offensiva injektionerna i den här matchen. De har faktiskt Martin Karlsson stått för. Det spelar 5-5 igen så kan ju Lang då vrida runt och hitta ett bättre alternativ. Som Råhomma till exempel. Men den passningen till Justin Kloos inne framför målet finns pucken! Och det är det som slår i nätet är inte pucken utan Adam Werners klubba. Kloos kollar. Slenicka. Ja, det är sin offensiva skicklighet och returen för Björninen. Men han får den inte förbi Werner. Bra individuell aktion här. Slenicka. Och sen är Björninen som får jättemöjlighet. Oh, vad nära du där är! Lindstein där. Pucken till Kvist som skjuter. Fin räddning av Adam Werner. Vrider väl.